Hej! Om du behöver ett nytt galler eller en extra plåt till din ugn eller spis från AEG så går det enkelt att hitta på vår hemsida. Det enda du behöver tänka på är att skaffa rätt galler till just din modell. Och för att kunna göra det behöver du din ugns produktnummer. Produktnumret finns på din typskylt och på en ugn finns typskylten vanligtvis på insidan av luckan. Produktnumret är alltid mellan 9 och 11 siffror långt och det skiljer sig från ditt modellnummer.